Vi ordnar rekvisita. Låt oss sätta igång. Detta blir väl en kolossal förnöjelse. Shakespeare i tvåan. Tre skådespel i scenografi inspirerad av Shakespeares egen Globe Theatre. Bättre med lite bambor, en massa bedrövelse. Den första pjäsen, Muntra fruarna i Windsor. Falstaff är kär i er hustru. Hon hälsar att hennes man ska vara frånvarande från huset mellan klockan 10 och 11. 10 och 11. Åh, min man fick se det här brytt. Jag har en syndig önskan. Jag önskar er man vore död. Nej, det här går för långt. Vem skriker åt bli klädd? Jag har dig snart! Muntra fruarna i Windsor visas onsdagen den 1 april i tvåan.